Här kommer fler starka verb i Swedish to Go's verbbankaren. Här ska vi banka in verben i ditt huvud. Idag tittar vi på den här gruppen som låter så här. I, E, I. I, E, I. Ja, det är de långa vokalerna i verben som vi tittar på. Och nu ska vi banka, banka, banka. Vi börjar med det här verbet bli, som är så vanligt. Bli, blev, blivit. Och du ser att bli egentligen, traditionellt och i historien, heter bliva. Ja, därför så slutar preteritum och supinum med v. Bli, blev, blivit. Så säg efter mig här. Bli, blev, blivit. Bli, blev, blivit. Här har vi som vanligt bara infinitivformen, vi har preteritumformen och vi har supinumformen. Ett annat, rida, red, ridit. Rida, red, ridit. Rida, red, ridit. Skrika, skrek, skrikit. Skrika, skrek, skrikit. Ja, du hör melodin, va? Skrika, skrek, skrikit. Och ju mer du säger det här, desto lättare får du det att bli automatiskt så att du kan använda rätt form när du ska prata eller skriva sen. Skrika, skrek, skrikit. Och precis som i i-a-u-gruppen så ser du att supinumformen slutar på it allihopa. Och det är väldigt vanligt bland de starka verben. Vi tar två till. Skriva, skrev, skrivit. Skriva, skrev, skrivit. Stiga, steg, stigit. Stiga, steg, stigit. Ja, bra. Nu kan vi det här. I, E, I, I. I, E, I, I. Så låter melodin om vi tar med det här lilla it på slutet också. Andra I, E, I-ord som du kan träna på själv nu när du kan melodin. Griper, grep, gripit. Tiger, glider, lider, sliter, viker. Mm. Du kan också träna på vad de här orden betyder, såklart. Det var verbankaren för den här gången. Hej då!